Hej, jag heter Mats Hjertsson och är museiintendent här på Evolutionsmuseet. Jag är ansvarig för blomväxter och ormbunksväxter och liknande saker som vi har i samlingarna. Och nu är vi i Tunbergsrummet, eller praktrummet som vi kallar det här också. Och här har vi de äldsta historiska samlingarna. Och bakom oss här har vi de allra äldsta samlingarna. Och det här är Joakim Bursels Fortus Siccus. Och det kom till Sverige startade som krigsbyte från danskarna i det andra dansk-svenska kriget. Varför man tog det vet jag inte, kanske såg ut som dyrbara böcker, men här är herbariematerial. Och det samlades, det står ju inga datum i de här böckerna, men det brukar säga mellan 1600 och 1625 var det samlat till. Joakim Bursel var en tysk apotekare som reste runt i Centraleuropa till den här tiden, början på 1600-talet. Men sen bosatte han sig i Danmark, i Sorø. Och där gjorde han sin apotekarträdgård. Och när man var apotekare på den tiden så var man ju tvungen att kunna sina växter. Eftersom mesta av medicinerna man gjorde framställdes av växtmaterial. Ja, och här har vi materialet. Och vi kanske kan titta på någonting som kanske börjar bli lite aktuellt här nu. Även om vädret inte är det allra bästa, man kanske ska sätta potatis. Om man då betänker att potatisen kom ju från Sydamerika och kom till Europa någon gång i andra halvan av 1500-talet med spanjorerna först kom till Kanarieöarna. Det här materialet är alltså odlat i Europa i början på 1600-talet, så det är riktigt gammalt material. Jag måste titta på en fusknapp jag har, så jag vet vilken band det är, eller bandlinje. Vad är det här bandet? Och då går jag bort här och lägger upp det så att jag kan se här. Här är det roligt att man ska öppna och titta här, så här har man faktiskt någon skrivit lite datum, 1684, den 12 februari i alla fall, när de håller på och arbetat med det här. Och det är ju senare när det hade kommit från Danmark. 12, nu ska vi bläddra framåt här. Ja, här har vi, inte någon potatis, men här har vi ormbär, paris palifolia. Här har vi fyra blad, passande blad. Men naturligtvis så kan du ha, här har vi ett som har fem blad och det kan man ju se bland lite naturen. Och här är det sex blad, väldigt spännande. Men nu kommer vi fram till, här har vi potatis. Och namnet som står här, det här är alltså införande långt före Linnés tid. Linné hade ju uppfann det här binomialsystemet där vi har ett släktnamn och ett artnamn. Och på latin heter potatis solanum tuberosum. Men Linné använder ju faktiskt gammal litteratur. Och här kan man läsa solanum tuberosum. Och sen står det någonting som jag faktiskt inte kan uttolka. Och sen är det en liten förkortning, Bauhin. Och Bauhin var en schweizisk botanist som skrev böcker om växter. Så att det här är en referens som Linné använde, och Bauhins namn var just med, började med solanum tuberosum och sen en tredje grej som beskrev den här växten. Så Linné återanvände många gamla namn och tack vare det så tror jag att hans system blev så liksom stor succé. Hade man hittat på helt nya namn så hade ju folk inte blivit som att följa det, för det hade varit så helt nytt. Men här, återanvändning av gamla namn. Bläddrar vidare här så kommer vi till en annan samma släkte, solanum. Här har vi tomat. Och här verkar det vara någon sån här småfruktig tomat. En liten körsbärstomat. Den var säkert väldigt god att äta. Och tomaten har ju även kallats för kärleksäpple. Här kan man läsa att någon skrivit till Kalmar till och med att det är Rubeck själv som har lagt till Homo amoris. Alltså ett kärleksäpple. Och nästa bild är också en annan kvist av en tomat. Den här är odlad. Ja,
kan ha varit ordet i Leipzig, det står Lipsia, ett alibi i Hortis, alltså det är trädgårdar i Leipzig och på andra ställen. Men här kan det även finnas det tyska namnet Liebäpfel, så att kärleksäpple igen. Potatis, ja, om vi tillbaka till den, så har ju även Thunberg odlat potatis. Potatisen har ju, kan man säga, den odlade potatisen har två liksom huvudursprung. Dels en höglandsform som är från Anderna och sen en låglandsform som kommer från chilenska kusten. Här var ju väldigt intressant, diskuteras mycket huruvida den odlade potatisen som vi har nu, om den är låglandstypen eller höglandstypen. Rent morfologiskt, eller hur den ser ut, kan man inte avgöra det. Men det var en amerikansk forskare som hittade en DNA-metod med satellit, mikrosatellit-DNA. Där man kunde se och skilja enkelt om det var höglandstyp eller låglandstyp. Och historien till hela det är den här stora svältkatastrofen som var i Irland. När potatisen blev angripen av det är inte en svamp, men den beter sig ganska som en svamp, Phytophthora infestans. Den organismen är egentligen mer släkt med malariaparasiten faktiskt, och brunalger, lite märkt. Man hade trott att man hade odlat höglandstypen, och sen att man, när den här potatisen dog av den här infektionen, så bytte man till låglandstypen som var mer motståndskraftig. Nu kunde man se sen i den här studien att det faktiskt det var ett skifte, men inte så dramatiskt som man hade trott. Men idag så tror jag att det är mellan 90-95% av all kommersiell potatis är låglandstypen. Men vi kanske ska titta på Thunbergs potatis som han samlade i Thunberg. Nu måste vi titta igen. Sen till 244. Då får vi öppna den här skolan. Det är bra med Thunbergs material. Det här letar man efter nummer, man måste ha siffrorna som står stämplade i vänstra hörnet. 52-44. Så ska vi se. Då är det den där. Och de här siffrorna som står här, det är ingenting som Thunberg satte på själv, utan de kom till i samband med att man gjorde det som på den tiden var state of the art technology. Man gjorde en mikrofilmsutgåva av Thunbergs herbarium. Med dagens mått mätt så är det inte så mycket att hänga i julgranen. Så jag kan bara ta och visa ett exempel här. Så här har vi det som är stämplat, det numret. Och det var man gjorde liksom hela tiden. Och ibland har man faktiskt sett att det har blivit lite fel för att man har råkar stämpla samma nummer på två, då har man fått lägga till ett A och ett B. Men vi ska gå vidare här. 52-44 sa jag. Den ligger nog lite längre ner i högen här. Och den här har faktiskt använts i den här studien jag nämnde och titta vilken typ av potatis det var. Nu kan man se att jag har tagit bort en liten bit blad. Och det gjorde jag 1 november 2006. Och det lyckades få fram DNA ur den här. Och det är lite trevligt. Om man kan titta på framsidan här så kan man se att det står namnet Solanum tuberosum. Jag har det här numret stämplat, men så mycket annat vet man inte. Jaha, var kom det någonstans ifrån? Ja, det är lite problematiskt här med Thunbergs material, för där skrev de all information på baksidan. Så här, kult in horto Thunabergensi Thunberg. Så det är på Thunbergs gård, Thunaberg, som Thunberg odlade den här potatisen. Och sen hamnade i Revolutionsmuseets samlingen. Så det är lite kul tycker jag att vi har såna här grejer, som man tycker lite triviala saker. Men som ändå är viktiga för oss som mat på alla möjliga sätt. Och att de fortfarande kan användas i vetenskapliga syften, det tycker jag också är nyttigt. Eller nyttigt, det är trevligt.
Att den inte ligger här bara en video till om underhåll ska vara bra. Man kan också se det som ett lite grann trädgårdshistoriskt dokument. Det finns ju andra saker bland annat. Så vill jag minnas att den äldsta belägget för odlad dahlia i Sverige finns här i Tunäsarbaret. Det är också spännande. Och sen gäller det att lägga tillbaka dem i rätt ordning. Men vi har ju stor hjälp här genom att vi har våra siffror här i kvällsöken. Sortera dem efter det. Ja, det kanske börjar bli dags för mig att gå ut och plantera lite potatis och sätta lite potatis. Eller kanske så lite tomatfrön, fast det är lite sent att så tomaten nu. Ja, då stoppar vi tillbaka när vi ska.